Tjena! I den här serien av videor tänkte jag gå igenom alla algoritmer på FreeCodeCamp och hur man kan lösa dem. Jag kommer inte gå igenom dem i någon särskild ordning, men för varje video så kommer jag först gå igenom lösningen i JavaScript, som är det som utmaningen går ut på, och sen också i Python, för att visa på att två olika språk är bra på olika saker, så att säga. Och den här, den heter Sorted Union, så här, inte bra. Den handlar om att inte sortera en array, faktiskt. Lite konstigt. Det är inte sorted union, men vi ska inte sortera, typ. Vi ska sortera, men inte sortera i alla fall. Namnet är lite missledande, eftersom vi behöver inte göra någon form av sortering egentligen, utan det går ut på att vi får ett antal arrayer. Okänt antal, egentligen. Det står liksom inte hur. Vi vet att det är minst två. Det står det här. Det står två eller tre. Men vi vet inte vad maxantalet är. Vårt uppdrag är att se till att varje siffra i den slutliga arrayen, den vi ska skicka tillbaka, den ska bara finnas med en gång. Så vi ska leta igenom alla de här arrayerna som vi får, hur många det nu är, efter varje unik siffra och ta med den tillbaka. Och den ska också vara på samma plats som den var på förut. Och där blir det lite konstigt att vi inte ska sortera ens, utan den ska alltså vara på samma plats. Så 1, 3, 2 här, då ska trean vara före tvåan. Femman ska vara före fyran och så vidare. För att lösa den här så behöver jag kolla på, ja, inte så jättemånga funktioner, men ett par funktioner sådär. Det räcker med push includes. För min lösning i alla fall, det går ju att lösa det på olika sätt förstås. Men för min lösning så använder jag push och includes. Och det kan också vara bra att ha koll på det som kallas för en spread operator. Alltså det som ser ut, bla bla bla, array, typ. Tre punkter och så vidare. Den hämtar alla värden som gömmer sig i parametern. Så att även om det bara står r här och det kan vara 10 arrayer, så kan vi skriva punkt, punkt, punkt r. Så får vi alla värden som är med i den här arrayen ändå. Så det är lugnt. Ja. Så vi går och löser den här. Så gör man så här. Till exempel, man kan göra på flera sätt förstås. Vi börjar med att ta bort det här du vill inte ha. Och så skapar vi en konst. Onst. En konst ska vi ha. Som är args här. Och de vill vi ha i en array. Och vad vill vi ha? Vi vill ha arguments. Det är alltså en spread operator som hämtar allting från den här parametern. Det som är in, eller den här parametern, det kan vara flera parametrar för den delen. Men det är det som är innanför här, det som skickas till funktionen. Och sen vill vi ha en ny array också, den här vi ska skicka tillbaka. De två behöver vi. Sen skapar vi en pull up. För vi vill kunna loopa igenom den här arrayen också. Så args.length, så implementerar vi det. Och vi börjar med att göra så här faktiskt. För att visa. Vi kör en console.log på den här. För att det som ligger i args just nu är ju alla de här numren, så att säga. Men vi behöver liksom, vi vill inte skicka tillbaka alla de här, vi vill bara skicka tillbaka varje unikt nummer. Och därför behöver vi göra så att vi skapar en till loop här. Inte i j, bra. Så länge som j är mindre än args i punkt längs j plus plus så. Och om inte då, new r.includes, oops, där. Args i j. Sådär. Där borta där. Så. Det vill säga, om den här nya arrayen vi ska skicka tillbaka inte har den här siffran som vi är på, då vill vi lägga in den i den här arrayen. Annars vill vi inte göra någonting alls med den. Så då kör vi new r.push args i j. Så varje gång vi hittar en siffra så kollar vi alltså, finns den här i den här nya arrayen? Ja, det gör den. Okej, då skiter vi i den. Då går vi bara vidare. Och när den inte gör det, då lägger vi till den och så går vi vidare ändå. Tills hela den här raddan med nummer är slut. Och när den är det, när loopen är slut där, då skickar vi bara tillbaka new r. Och så testar vi.
Och så funkar det. Och så blir vi glada. Och så läser man en JavaScript. Hur gör man då i Python? Jo, man gör det nästan likadant. Fast inte helt likadant. Så vi börjar med bara definiera den här Unite Unique. Som det ska heta. Och R och sådär. Så är det så att vi kan inte definiera en parameter på det här sättet i Python. Vi kan ha en parameter så, men vi kan inte ha en okänd parameter på det här sättet i Python. Utan man måste göra det på ett annat sätt. Det går att ha en okänd parameter, det går. Men man kan inte göra det så här. Utan i Python brukar man ofta se, om man går in i dokumentation och så här, så brukar det stå args, quarks. Just i det här fallet behöver vi inte quarks. Men vi behöver args. Vilket alltså är arguments. Och därför kan vi också sen göra så här att args är args. Så där blir det ungefär samma sak som vi gör i JavaScript, fast på ett lite annorlunda sätt, annars funkar det inte. Och sen skapar vi en ny array. Vi loopar igen det här, så får jag en range av len och args. Så kör vi en till här på samma sätt. Vi har ju fortfarande samma tankesätt liksom, men vi gör, det är lite annan syntax bara. Argus i not in you are. Och Python är ju lite mer som engelskan där. Vi skriver faktiskt not in och inte några jobbiga tecken sådär. Så kör vi new r.append args i. Och så skickar vi tillbaka den här. Och så kan vi göra så att vi testar med någonting också. Vi tar den här. Den här ska returnera. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, 1, 2, 3, 5 faktiskt. Oj. 5 och 4 ska byta plats. I sekvensen så att säga. Så vi kör den här. Ska se om det blir som det ska bli. Jajamän, titta. Vi får 1, 2, 3, 5, 4, 6, 7, 8. Och det betyder att det funkar i Python också. Grymt. Och det räcker faktiskt för den här videon. Det gick fort. Vi ses i nästa. Hej då!